Jag heter Ester Miros och jag jobbar för Central Baltic-programmet. Och en del av det är ju att vi genom EU-finansiering förändrar och förbättrar regionerna. Just genom EU-finansiering så får vi till stånd sådana saker som inte annars skulle bli av. Och det viktigaste är kanske att vi gör det över gränserna. Att man med Central Baltic-medel samarbetar med andra länder och andra regioner och faktiskt gör en skillnad. Och nu just står vi i Maxinge där vi har samlat en massa olika projekt till Europe in my region, eller Mitt Europa som det heter. Och här har vi allt ifrån kulturhantverk, turism, mathantverk, ungdomsprojekt, företagande, forskning och så vidare. Det är verkligen en mångfald av projekt som presenterar sig. Ja, det här är Aspire, som är en autonom robotsegelbåt som är utvecklad för att samla in marindata, vattenkvalitetsdata, ute i skärgården och kunna göra det utan att man har någon som kör den. Och det här utvecklar vi på Högskolan på Åland i ett team med, som ett internationellt team som har, som under sommaren kommer att utveckla och testa den här plattformen som vi har byggt. Det har varit roligt, det har varit många besökare och dessutom har vi ju de här EU-parlamentarikerna som precis nu diskuterar EUs framtid som också ger ett tyngd till det här evenemanget.